att ha samflöde god orkos lära till det samma som livet ljusnån och vice versa att ha livet ljusnån att ha samflöde god. Och tog lära vipplan att det är så att god är ljus och inte myskor i honom. Att det är jävla viktigt med det här till. God är ljus och inte myskor i honom. Och ser vi att ha samflöde vid han och livet myskor någon så likvar vi och ger i kärnläggan. Men livet vid i ljusnån och så handlar i ljusnån så har vi samflöde för vi annars så har vi samflöde god. Så hvis jeg lever i ljusen, så har jeg samfla i god, ok? Hvis jeg lever i ljusen, så har jeg samfla i god. Det er som Johannes lærer her. Det er nok så tøyende. Og det er, kan man si, lignende til å skilje den kristne løyve. Det er jævla viktig akkurat det her. Du deler opp i ljus og muskere. Og hvis neste mynden her, er det ikke sindre åklerspanjå. Gånger det. At det er en typisk oppdeling av ljus og muskere. God er ljus, alt det som er hva så er det? Fokus her fra bestand nu. Her som er, det er diktene av ljøsene. Hitt er myskria. Så muskærleik, omhugsan, offran, glatsen, nøksen, glede, fri, regnleik, undergjøvende, fyrtjøvende, spekfere, lenge på frahald, vi er merskere. Hitt er kommet vi er i livet nå. Lekke for å komme vi er, det stek oppa. Tålsen, visdom og gøske. At jeg er parter av ljøsene. Myskre, reie, bitterheit, hætter, bæktal, egoisme, ötte, åtholdsomme, gyrnt, hukmå, synd, hemd, kliker, negativiteter, forskli, etter samme som fram, altså, tenk på hvor jeg lører noe, forskli, vinklan, heimoren, kjølsøkt, ja. Det er en god oppdeling. Det er Paulus lærer her, at hvis jeg lever i ljøsene, så har vi samflag god, og har vi samflag god, så lever jeg i ljøsene. Ok? Det er ofte gjerrig til at man ja, man ofta inte uppdelningar, ja. man får fokusera på okay, att det var släter eller bergtäl. Så det blir så ting, eller ytterlig personer, fortfarande röja. Och det ska man inte göra. Hur ska göra det? Du ska bara sätta dig upp i ljus och myrskor. Inte också som hade röja, hade rysen, hade bergtäl och hade något annat. Bara sätta en knuskåre, ett ljus, ett myrskor. Och jag vill gärna hålla myrskor ut ur mina liv, okej? Hur är simpelt? Då måste köra bil då vet du att man kyrer tankar fram om människor att det är myskret. Bainarvin, vi är öliga, vi är kyniska i myskret. Bainarvin, att det är myskret. Att det är inte bara riktigt tankar och synd, att det är myskret som kommer in. Och jag lanserar myskret att göra. Det är ett mycket falskt att det är bergtal av oss. Då vet du, hellre syns jag att det heter kategorien bergtal. Hellre syns jag att det är myskret som kommer fyra sig på oss. Jag menar färre. Eller om jeg sier, jeg vil ikke være med oss ned. Det er myskret. Det er bare simpelt. Hvis jeg lever i myskret, så har jeg kjæftet av godt. Jeg har kjæftet av godt, så lever i myskret. Så helt enkelt å deile opp, bare sitte og si, ljøs og myskret. Og deile degen opp, deile altså løyve på si, så på den måten her, og syvende kom til høyre, helt enkelt av det ljøse søgene. Det er praktisk da. Som Johannes legger rett og her. Det är vad vi gör här. Så god är ljus, inte myskor i honom. Han vill att han lever i ljus, så att du har samfällan vid honom. Onke tog i. Det är ting som vi strujas vid från det. Så vi är då. Vi kan hålla, vi är syndare. Onke tog kommer hålla det mer brutalt med åkom. Det har brytt sig in åkom. Och tänker att möjligt. Ett av dem som är helt över helt lytel. Är myskor bredd sina mitt liv. Det var fyra gammal till Badna Gert har en kära gammal drunkare. Han var en bully. Han hade ringat sig. Han var kära gammal, stålare, jag var pickelösen. Och minns Ölagal, han gjorde mig isk för en evig ensam till han kom till vid flera månader var han för att vara i skolan. Han spöjde. Jag kallade han bara på. Han sa fyren och jag lägger stora parter med en löv. Lycka till att komma på i tredjena. Bäst fem månader har jag nått till det. Att jag följde riktigt mörker i den mörkliga liv. Okay. Så det är viktigt att minst till att det är att så har det hänt. Vi upplevde det här på en sån mat. Alltså engelska upplevningar. Det här upplevde kommer till ett liv. Kanske från bandsarna. Att det är här för att binda till en av oss händningar. Ringa händningar eller flera händningar. Så skulle mynta till en person.
til en personlighet. Og ta personligheten, hun drever myskre til du og halvdant. Så stry om ditt liv. Ljøse myskre bygger beina vegen i ditt liv. Ok, viktig minst, vi kommer etter til bånen av litt. Så Janne sier til at hvis gode ljøs, ikke myskre er gode. Gode har samflag til, men han vil ha det livet ljøs, men det er hans natur. Skjønner jeg? Hvordan sats til at vi i praksis? I praksis, her nevnte jeg at vi følte oss om okra forhold og mennesker og fyrirkjøring. Det er ikke under øvn og eisen sammen vi er. Etter som Johannes skriver om ljøs og myskre i praksis, han sier, han sier seg være ljøs når man hætta brorsjøen, hvor er myskre noen enn. Så hvis det er mennesker med løs, ikke damer, ikke hatt, ikke kan fordreie, kanskje med en flotje, eller samkommende og sånn. Hvis jeg har tanns råpåleggen, så tror jeg veldig, så er jeg myskre noen. Minst det gode ljøs, ikke myskre i hånden. Og gode hjemme til at du lever ljøs noen. Så tog jag ta samfällda via honom. Skjønner jeg? Tannig älskar bror som är verande i oss nu. Vi håller inte och avstöjt. Men tannig hattar bror som är i myrken nu. Och gånger i myrken nu. Och han vet inte hur han färder. Myrken är blinda. Ej alltså. Vi är, säger Johannes. Jag får lukka till Johannes. Vill tröj. Och vill han ska ett. Är det 18? Vi ska komma igen. Okay, just call me. Look at me. That's it here from Johannes. Got a fire to see about it. Elskar og lærte, men elskar først anna. Du kære legend er av gode. Og hver tannig elskar er føtter av gode, du kjenner god. Tannig elskar ikke, kjenner ikke god. Du god er kære legend. Så jeg blir frelst, så får jeg samband med naturlig god. Så kjenner faktisk noe med vi andre god. Så jeg connecter vi god andre her. Og til samband Natura Gud som är ljöse. Och inte myrskel och är ljöse. Gud är inte att ha ljöse. För naturen ska täcka mer för att komma i djur. Okej? Okay? Så det är livet i ljöse. Så är vi samflar Gud. Vi är samflar Gud. Det är inte livet i ljöse. Vi har missat. Okej? Okay? Bussa avrskar så. Det mangler bare verset, jeg vet ikke hva jeg vet. Og til det verset jeg vet. Hvordan er avhørsket da? Ta ikke livet i ljøsten, eller ta livet i ljøsten, ok? Glemme så har vi bøn. Her sier han, og hva er så bi om få ifra honom? Altså, ta livet i ljøsten, og ta fungerer mitt bønnerliv. Det gjør mån knapt, ja. Takk opp til at bønner blir svære her. God gruber inn her som er bie. Han må gruppe inn. Og hva er så bie om få ifra honom, trygget halda på hans søra, og gjør det som hun taknes. Altså, det er livet i ljøsen om, ta åpnet det oppfyrer at jeg blir opplevet god. Eiste min bønnerliv. Han tror det. Så bønner ikke bare ta seg god til livet er god. Det er parser av Kristus og livet. Og etter på hans søra, at vi skulle trykke på navn, sånn at han sier til Kristus, og elsker for andre til natten. Og elsker for andre. Etter på noen med han gav oss. For noen måneder så gjerne, ta bygget på et øyelige, nei, noen måneder så gjerne. Da husker jeg, jeg bygger ikke noe vekk. Jeg leser en bok om en trooper som var i Pakistan, han kan her. En av fyrer vi viser det her. Første syste, det kalles praying height, beyond the height til at han var i Pakistan, og det var et harsh miljø, det var i India. Og han var en bønnerkjempe, som ordentlig. Alltså Bernick han blev tilltid till fyrt han bär flyna han blev även grupp i han blev stäckta han också blev även grupp i efter att han blev även grupp att kolla det rojigt lätt han du kanske det är han är till och med i blå han kunde se oss att bli han klarar inte jag är som nottna till och med jag vaknade så till jag bär nottna så tänkte jag ljus och ljus var från kvann tur med nottna så touch him notter alltså så han touch him notter. Så klar fem morgon så väl Jose från Lugard såna kom. How praying God. Och det som helst det som fast lade mörkret att ting
hendur og dommarna, så han ber ting i gongt. Okay? Han ber ting, han ber vetingar i gongt, han ber folk frelst. Altså, det for garvist, hvis man noen. Det bortsett for garvist. Jeg leser bortsett og sier, wow, jeg tror jeg er for gongt, ja. Jeg minns jeg var en eldre dame som var i Pakistan, heldig at Louis just sagt, gjort en fantastisk arbeid. Jeg bygde skolar og halte og sjukrull og drobar. Vi slår ikke noe. Hun kan se folk var frelst. Hun kan se nækker til hun bror hos deg. Hun ble ordentlig gript av løven for at det er praying height, og så sa han, jeg får gjøre seg hans oppring, jeg får bygge seg. Jeg får bygge seg. Og det som hendte med, første av måneden så sa hun en tjupe for folk var frelst, og så var det meier og meier, det var ikke vokst der. Hun skriver til praying height og sier at det som fyrer en Tors Lenti blev en fruktarberg som man äker det katera. Allt växte andra det gör sig. Tvinn blir jag bia som han är en bia. Årgås lär upp en tag, vi ska gå allt för att bia de andra. Vi ska ha samfulla vid god snöpande maten. Att det är en näst fyr. Så, då jag läst på oss en ompräning här så också att jag får bia på det här. Det är några månader så igen. Och det här är det spännande. Och jag ser inte bara om det här. Ekvistlig til for å være, om jeg løp. Så jeg får gongt, og i midten av bia, hva en tøyma, så blir han. For holde han tøyma, så blir han. For ekkors til, og det er det jeg fikk stekket. Jeg må sitte og lese om det, det er faktisk apologetisk. Jeg leser, jeg kunne ikke lese meg, ikke bønnen tog iver, det har jeg last. Og så fann jeg bare til, jeg var ikke en lyst av mennesker som bier for, så jeg bier for mennesker. Så jeg bier konstant, flere fra deg, og jeg bier suttje at det blir smart ting det hendte. Vi ska lära oss om bärfri, så är det fantastiskt. Det är redan störst. Man får en sån gång kväll, det måste jag ha bär 20 minuter. Och det är en ordentlig njöting. Det tror jag kunde stäcka sig. Det är fantastiskt lös. Och man blir fri över. Och man upplever frihet och kraft och allt det här. Helt otroligt. Och minns jag första veckorna. Då har jag gärna sådana en dröm minns det. Lugna dröm. Jag var inte väldigt dröm och en land i Ångstjärn. Jag skulle tala och jag följde så fort av energi. Jag följde andan så helt otroligt när. Jag gick inte ut här i cellen med bara 8 förskilda pakistanska pastorer. En sån harmoniker. Man tillbyr här. Och det är en strömmer en kraft från. Det är väldigt störst. Då kan vi connecta vårt i Jesus flöjning. Och så får jag igenom. Han ska locka sig till alla grästarna. Så för jag in och fann det ordentliga. Fann det största. Och så vaknade jag och tänkte att det var en upplevelse. Största upplevelse. Och så fortsatte jag manna trä. Att den här manna, jag räckte i vädjen. Jag kom inte på er. Jag började lycka när jag fann det som var bönor. Jag hade omgavs. Först som jag är, den här kan. Jag stäckade upp. Jag blev via mig. Det hände ju faktiskt med en torst. Och så godkattade jag mig i kärer. Jag ser det. Och det är en månad från honom. Det är alltid en dröm. Det är en månad från honom. Hest drömmer är negativa. Jag ska inte bara greja för att jag ser det. Men jag skulle fejsa något som var olja ömt. Jag skulle stanna mot honom. Och jag måste bia. Och jag bär. Och bär drömmen om det är unga avstånd. Det var en marv i vakna. Jag är fullständiga. Vad ser det? Vad är det vi ser det? Vad är det som är inte galt i det? Och så lunch också här och vi skratt. Så får jag läsa den efter. Det är värst här. Och det heter Kolvestad. Peter skriver bara, han säger och signas för ett samsätt, alltså einleitje, det tryckvande, ja. Samlöjande, alltså löje samman. Älskar bröderna till ett faktiskt. Vi är miskonsom. Så onkur ger sin allthet eller ger till ovan ett land. Støyde til et eller annet. Vi er miskonsamper, fyrir jødene. Vi er eimjuk. Okay? Vi er eimjuk. Så fortsetter han. Jeg tenker som ordet regnet. Han sier, lønn ikke ilt fyr ilt, eller ha fyr han et tvers og måte sikne. Så det var det kattlet til at vi skulle arve sikne. Lukk seg beina ved, er det først til min løyve? Som jeg har troblegger da. Som vi slett kan tjekke, som vi vet kanskje både om her, er både timen, og vi kanskje bært til at han har eisen i tjernasene. Det skjer i heilen. Er det mulig?
Jo, sa ju, den lenker det stup, sa ju. Det slutt ikke godt, sa ju. Er jeg virkelig sammen til vi øltrykkende? Altså, jeg har jo egenlegg av øltrykkende. Er jeg ekt på øltrykkende? Jeg kan si at det er bra vorene, siste vorene, jeg vil gi meg et løyfer, jeg elsker øl min hjerte. Kan jeg si at jeg? Jo, sa ju, da jeg leser til. Nei. Georgia. Det falsk som jeg har gjort ytterligere med oss, vi tar oss i Istom. Ja, det ikke at du jo. Jo, sa ju, Og så bare hun sier, du taler vel elsker livet, kan vi jo ikke kjenne ikke. Og så går hver dag, halde tungen sin fra ytlån, og vøren sin fra alt svik. Ok? Nå er det mer, hvordan tar seg om mennesker? Hvordan tar seg om mennesker? Han vender seg fra ytlån gjør godt, han søker fri og stevner til. En som lever ljøs nå, han søker alltid fri. Han stevner alltid til fri. Alltid, alltid, alltid. Og så kommer det. Bønene, ikke sant? Til ei og herrens ivr henne rettvise, og ei og herrens vendel bøntere, men også herrens imot teimen, som gjør det. Og så her, det er det som gjelder. Jeg tror muren kom opp. Jeg følte veldig herre, liksom, omkring på det han sier, det taler til omkring på det han sier, og det, Fyra man, god man, ska det fortsätta så må vi få någonting på plats här utan att liv. Ett här man får på plats först och främst. Det är rätt tungt. Det är rätt tungt. Det var det. Så Jesus Fyllde sin lärsvän, så lärde han tar Aliva Ljósen som att bönen har lött. Okej, det är just det jag gör nu, han kallade lärsvän här. Ända med Ljósen, det var ett var en andring kom. Han hade gjort det om allt det praktiska om Aliva Ljósen. Som han gjort det praktiskt. Det är Matteus 5, det är rejäla på kreande vers. Han säger, säl är en fata vid anta. Du rydde sig med rydstarra. Det är mest bara en som är en mjuker. Han är lytel i sig, Sjolovån. Okay. Han är stolster och mål och hör på mig och så gärna. Han är enjoker. Sen är det en spärkfull och det är skulle arva hjörna. Sen är det en myskull som och det är skulle finna myskull. Sen är det en hjärsta regn och det är värsta. Det är skulle sucha god. Det är skulle sucha god. Känner jag inte? Sen är det som får fri i det. Att det var Jan, ja? Fri i det. Det är skulle kallas bodyguards. Sjæl hans var ætsat for rattvisesskuld, for rattvisesskuld, for det gåa. Ikke for enga, det gåa. Til rujtje himmel rujtjes. Er tæra. Ah, det bruker jeg. Jeg har ikke leid. Og Jesus han kommer inn en tog tog i, du vet, til en bunke farseren som er øyla, du vet, det low, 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 du vet, det er det torfer. Han kommer nøkken som er nek, very low, til vela sin ønske kan leva så leis. Jeg vet når jeg kraft, styrst. Lystig. Og så prokerer Jesus at ikke bare til som det er synd, men det er som var å ville heile og det var religiøs. Og først sier jeg, prokerer jeg ut. Vi lærer ikke seg. De har vel hva de... Lån her, rundt sitt løp, ikke sant? Målslån. Nå kommer vi til rydde gods. Til Jose. Det var Jose gods, som vi kjønner. Til rydde gods, Jose. Nå er det langer. Nå er det det som henter Ikke bare lov en bok som du har, nå er det hjertet ikke av det. Nå er det noen for det. Nå er det torfer. Det visste far, sier han. Det visste han. Det er prokerant, ja. Og vi her, sier han, etter Lukas 6, han sier, men jeg sier til dem, elsker fortjene dere, gjør dem godt som heter til dem, sikten til som banner til dem, og biver til dem som spiller dere ut. Han sier, kjær hjertet, vekt alle hjertet, heter deg, og det er heldig avstand. Ikke han sier, stikk motsatt. Det vil jeg få mennesker som klarer det her. Men dette er ljøset din, dette er Guds natur. Gode ljøs, ikke mørker i hånden. Skal jeg ikke? Vi sier han, vi er miskonsom, en så ferdig tykker miskonsamer. Døm vi ikke, sier han. Så skulle ikke være dømt. Fordøm vi ikke. Så skulle ikke være fordømt. Fyre djeve. Så skal tykker være fyre djeve. Djeve. Så skal tykker være djeve. Men legge mørker for alt atter. For alt atter. Det er vi som er. Hernek, va?
So if your school alumnus parents are hippogenta, you might look in hard, you look in cloud on the white and Roger Hash on the Mard Elkipate was. Could you have some sponsor on there? Ah! Right? If I lost a fair weather, it was stuck a vegan, see the Savian, shall I let alone? Oh, less of that, Yos of Erliers, Yos Erisholes, yeah? As a Dormich, for Dormich, Firichel, Tarshita Spongera, Tisa Castana, Turtle Yos, Turtle Herstadt, Bright the Hamish, right? It's you have a grandma, little Han, the cat here. En we leven heel snel. Kijk, het is ooit al aan de huilen met hem. Het is Joost. Want het leven Joost is aan de zonde samflaag goed. Het leven samflaag goed, zoals Joost, zo leven door het daar. Hier, zo mijn soort zuschkel. Kun je jong hebben. Hoe jij, hè? Had hij klaar ietsje echt naar zuschkel. Want je leven aan de chance. Og det tog Paulus sier så leis etter Filipperbrevet kapittel 8, vers 6, han sier, er fullvis for Israel, at han som begynner godt vers på dikken, altså Jesus Kristus, vi andre sønner, han skal fullføre det. Jeg klarer ikke å leve, vil jeg også stående fullmer, jeg vet ikke mer styrke, det kan man ikke. Jeg kan bare ta det god til å begynne seg til versen, men jeg kan det, jeg kan løte meg befrester, og god forhold til å ha til versen om å leve. Jeg var lov om å arbeide. Det er jo neste fyr. Om att löjva honom arbeta och i mer. Och ge så verskar mer. Han säger i kapitel 2, vers 13. Du god är han som verskar i tillkom. Bär vilja. Ta i vid livet i oss. Det är antikods. Verskar i mer vilja livet i oss. Och ta i livet i oss. Det är han verskar i mer livet i oss. Han kan hattar. Han kan leva i oss. Ett när styrst. Bär god kan göra till han. Och jokom. Att det är upplevelsen här som nämnt Johan, att det är bönor och upplevelse. Det är en manig inkjent till att det är en fantastisk tog. Jag ser här av muskler, arbetar, jag ser muskler mer. Jag har inte upplevt det. Det är inte långt det. Jag lägger till att jag upplever här av någon av den här. Och så räcker det om orden. Och då följer du att läsa det här verset här, visst det kan spra det. Då är det sannolikt om det är så här, inte så här. Så vad gör jag? Man tar vej på att det är galet. Man vet att det är inte så. Rattar alltså så. Tänk sig om innan Jose och Svan har vi svarta plätter. Det är det som är mig. Det är det som har rätt ändå. Han har tagit väck. Eller kommer vi inte vidare. Och det som om Herren säger mig att ska du komma till högre stöje nu? Ska du tracka långt under Jose? Långt under Jose? Så bär minst till att här är han till myskor. Det god är ljus, han är myskor i rojon. Ska du komma långt under ljus, vad myskor, att myskor tack för över det. Vill du veta det? Och sist, det är som Moses som är i fjattel, ja? Fjattel som är i ljus och låg, att han står i lojen här, att han var mor av äldre till, han hade faktiskt stort gods. Och han är inte gångt till fjattel, han är inte färre på inte, men Moses är bilen på en liga. Och jag vet inte, alltså, han gångt ner i fjattel, jag vet inte den också. Han ser med eldmoren här också ska lägga till här. Att regna elder. Att det låande i elder. Vad ska sagt över? Han ska helt högt. Ska vi in i det här? Kan jag också gå för sig? Och han trackar in. Va? Han är okej. Och så är han inne i dörken. In i dörken. Och han dörken börjar att ombröjda omskapa Moses om den dörken. Det är inte något så skojnar han. Det som fungerar Guds stort. Vi tycker andra att säga att det som händer här, Gud kallar oss in i en äldre man, att det ljuset långt in i ljuset. Och det kan vara redan att du är att göra det. Vi är med i sådana myskor. Och så kan jag det. Det som Johannes skriver om oss en bra, det är att det är ett sådant klockan att tracka långt in i så dörren här. Utan ljus och liv. Och just när.
Dat bruidrot. Dat bruidrot van deel, dat is mijn loos van Jan. Is je uit? Dat is een goede gerechte tegen ons loos. Dat is een zachtvlaai bruidrot. Ook al loopt. Dat is als de achteruit, dat de molen aan het heen komt. Dat is een leeuw als een trick van, dat is ook voor me. Dat is een achteruit, ook een vooral dan die. Ook een wien man, ook een... Waar een trick van vast komt, ook een... Sankomo, ook een schoolaflatje, ook een vereltron, de heila. Dat is als achter Atlas staan, goed leven. Om mijn leven samenvlaar ik goed. Maar goed teken, het is mega woordelijk. Dat doet je maar til rood, also rood naar Christendom. Een Christendom praktisch, rood in schoof. Te mennische. Te mennische. Te programmer, het la, moorte, het la. Sankur, tilbian, etla. Performance, de mennische. Rood de Christen practiced. Dit was een fiery mennische. Dit is Louis Vuitton. Dit is een wereld helder. Of toch zou je tilbian. Ze werken nog tilbian, no neck for no bells. We moeten ordelijk lauwen, zodat je meer krachten in je hoofd van zich nog mooi. Dan lees je ongestemd in Budman. Dat vindt ongestemd schriften. Men til å lese, da kommer vi til Jakobsbrevet, så sier han sier at om onker helse dyrker god, altså det tilbyr han i årene, og helst ikke tungt sine teimer, altså han skal bekte det om, han får seg eftermåneder, eller hva han gjør, løye kanskje, så tar han hjertet så ut. Altså, så langt brann seg selv. Og han sier at Guds dyrker er til anses. Eller så tilbyr han. Alt det som gjør sånn om morgenen, det er bøn, det er låshanger til ønskjøs, fordi han er jo ikke en tung i teimen. Det er som god veldig av henne. Vi stekker hvis det er godstyrskene igjen. At det som så er det ønskjø. Det er tungen sånn. Det er hvordan han tar seg. Hvordan han tar seg av andre. Men det er hva gjør, han sier regn og lydeløs godstyrske ved god i ferien. Han sier hva er veldig godstyrske? Hva er veldig tilbyen? Det er sjanker. Det er ikke år. Helt spraybrodding, ikke verlig. Men verlig godstyrskan er, han sier, han tenker tve praktisk dømer fram her, at vi ikke ferdig som antje vi trångt her, at han var en rikfæl antje om til. En rikfæl ferdig, folk døy og tullja. Menn døy i krutsje, menn var liksom trevd, folk døy og tullja. Det var en rikfæl antje om det, en rikfæl bøtten som ikke foreldre høtte, det er ikke bare for vindu, hvis man var vinter, høtte unka. Han sier at tilbyr god er at such a to take it at trångt. Rart. Så, det var antar jeg fast sier, jeg har opplevd god tid for jeg har låst hans måte, så får jeg at tilbyr er for fram det forbund, og så blir han fyrer med hans opplevd herren. Det er ofte her hender jeg lyd, du kan godt få en kjenslet opplevelse. Men skal du vel oppleve god, så er det akkurat det her. At det er akkurat tilbyr. En menneske som er i middelen. Dravert. Så det var, jeg kan tilbake noen som møter, noen møter, altså, og henne sier, hvordan er det en dronje som du er flottje som han snakker vi? Eller en jenten er mange viner over. Eller hæsen. Som til omgjengelig til kanskje en irisk noe kolder, eller hva det er, da? Det er som god. Det er som befinner god. Det er som herren er. Og det er som du opplever herren. Det er ikke noe som er viktig. Det er mye mennesker som god ikke bruker det. Og livet sunnet natur, så ljøs og djøkken. Skal jeg? Jeg tror det, da. Dette brøyter alt. Og så endrer vi alle oss i åttalkene hjemme. Det er synd. Det er tre ting. Hvordan bryr man tunke? Hvordan tås jeg om ånder? Hva tås jeg om? Hvordan livet mitt ånder? Og hva løyv inni mitt løyv? Så var han fisten, vet du, alt er, vet du, knuskåret, det er tveimån, det er ljøs og mørker. Jeg må velge. Ikke bare at deil opp til å hele, at kategorisere mørker her, bæktal og sint og fall og så gjør. Men at det bare mørker, halvt mørker vekk. Halvt mørker vekk, halvt i ljøs og god i ljøs, og ikke mørker er ui hånden. Jo. Jeg tenker næsten avarska, ikke bare lov til, avarska samkommer. Det kan avarska kristna fjellaskaper, det kan avarska tjänaster, det kan avarska allt. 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 Det kan avarska allt.
hela tjänas, hela missionsfällskapet kommer inte till stövningen. Det är tjafta god. Han fyller skapet till tjafta god långs. Han sänder till trobar och börjar tänka, men han fyller skapet till tjafta god. En sak kommer att köra löpet fullspåg. Det flera jag har, en äggfar, har touchen till. Och han tjafta god. Det är rent, ja. Det är det bara så att man känner roi. Det är som en kontakt till trus tråd och strämmer. Det är mega rent. Och Paulus skriver om det. Han säger bara, så är han bröver, säger han. Han säger, ett till tycka, ett till samkommer. Och så är han bröver glädjest. Och till det är så största ämne. Han säger, vi är fullkommen. Det här människa faktiskt bara av vissa misskon. Det här är goda människor. Lät dig att använda. Han säger, säljest. Håll dig fri. Vad sker så? Så ska god kärlekans och frierens revitikon. Ta här en samkomma, samtla vid god. Så är god vi har kommit. Ta här ett missionsfällskapen, samtla vid god. Eller ta här ett tjänastan, samtla vid god. Ja. Det är bröjt rast i kärlek. Det är det som god tycker efter. Det är att jag har samtla vid god. Vi är som tillbjörn, det är inte vi har någonting med min liv. Och så samtidigt blir han, jag lever i Ljusnum. Då jag lever i Ljusnum så är jag samtidigt god. Jag lever i samtidigt god, så lever i Ljusnum. Och då tillbjör jag god rätt vid min liv. Allt han blir samma. Heilast. Jag nämnde Jan i att vi först så kommer mörken i livet. Kommer för det största. Jag har inte ordet kontroll av det. Det sker först. Det händer. Det kommer att träna till. Minnes vid första plats för tro. Nu kommer att träna på en. Så vi har samsyn, samlyande, lönnisk ilfrihet, du har fri, ha. Jag tror inte att han vill älska löj, vill jag säga till oss här. Han vänder sig för ett lund, ger gott, han ser till fri och stöner till honom. Det är ju herrans i evig rättvisa, och är hans är vänlig böntare, men också herrans i måten som ger just. Han lägger som. Här är samfulla god lyckan, därför avrska. Allt, ägst emot böna löj och effekten av. Jag börjar löva honom. Fyren tjur är störst tänker. Störst tänker. Helt när man är ytterligare fäsk och löna attor. Hätta fäsk och bäckta dig som säger att löna sig ytterligare ytterligare och ha fri. Sikkert dig steg fyr. Vi misskar sig mot honom. Vi enjuger mot honom. Alltid säger han stämmer till fri. Alltid. Det är fri. Det är Jesus som är så läs. Ena för Tabo och Jakob och Johannes Jesus som Jesus blir god med att sända eld i en viss anboj. Det är förutlar vi Jesus. Jesus säger bara, vet du, det är visst kvann andra det är vi av. Ofta har vi det, vi är annars kvann andra vi är vi av. För vi är bäckta alla andra, vi är ytterna andra. Vi är knusa andra, det är lika vi gör det. Eller är klikad på honom, han kan öra ut och så gör jag. Vi är annars kvann andra vi är vi av. Det som sker är att det är det största. Det är avrskar. Inte bara samfläget med oss som vi vill också människa med oss och samfulla vid god. Det är det som jag kan hända till dig. Och personer särskilt på den här han symboliserar och sina genäck istmål där och måta särskilt till. Okej? Hva gjør man så helt naturlig? Man velges. Hva sånn her? Hva sier det her? Valja? Hva sa du? Ikke burde kan du vette. Diamanter. Hva sier man? Jeg forklart det. Hva er det minst da? Ok. Vi sier på førekant, ok? Man bygger en sånn, hva sier man? En velge rundt om seg. Han der velgen her, hun symboliserer vreie. Det er vel ytler. Donker særer meg, prokerer meg, så du utler. Tan vergan er på en naturlig. Du utler. Innen den personen, jeg halte i avstand fra. Jeg blir sur nå. Og det som så mange gjør til er, man ser han rett.
Sjáðið. Ég lóðan í Ísfjöldlum. Hvað sér svo? Hann frá Ísland svona verið mér finnist. Nú er þetta fullkomlega aðskjöldur. Ok? Nú er farin að verja til kom mót fyrir nörum. Þetta eru bæðið að bæði ítlum okkur nörum og þetta er að bíla um okkur nörum. Hvað sér svo? Næsta stiga. Múr. Það er múr. Þetta eru aðskjöldur. Problemið sem múrlum. Det är han skiljer spärtig bara till att han personen sånt där. Han skiljer sig till och god sånt. Att ta för det. Han får alla vägar. Det är som vi har till lärd göra. Vi finns av hans bröv. Jag vill tro. Inte bara skiljer han till från människan. Han skiljer till från god. Att god kan tala till dig. Att Gud kan signa till. Han skiljer dig från att upplevelsen med Gud är att du blir frier. Att du blir fri, glädje, kraft, andra. Han skiljer dig från ödlan. Att det följa. Att det som inte må hända. Jag tror att Bibeln är så öjlig aggressiv om det här. Och att förhållande människor. Det är att det är förhållande och att samfulla. Vi har en sjalva. För en tur så gärna. Då har jag pratat med en av en helt god vän. Och hans fyren han är en, det man kallar en Christian life coach. Det är en som du rannar att ta sig ett folk. Finns det en troubleaker. Tackla där. Och han ser alltid öljer, tar för spårningar, han får den. Okej, okay. Han tar sig vem som där. Och så säger han säger ofta, I can see a pattern, such a mystery. With the little bite, it's också en like, jag får ändå gå omkring. Han ser också galt, också. Så säger han vem han. Så som jag känner till det, så står alls om ett ting, och det är strui, bardai. Krutch, ætlaðum. Það sé, hví ég til? Það var ekki svo klask. Það sé, ekki múst limar í Íslands, verða til Ístar, ekki þess verða dæmonir, menn það er allt við krutch. Allt við þær er krutch. Það er gott að þér bóstað, sér hann, það er eins við þær fett að lifa. Það er eins við þú lifa en lög, hægur bara strugist, men það er ekki hvíður. Alltså är god. Någon kan fri är god. Du bär krutchast. Du bär strygast. Här rass är det. Ja. Jag kände mina svöv och lukade från till löften jag lukade efter efter. Jag har också en efter efter. Så ja. Jo. Kan vara. Alltså när alltså det är också som du vet. Inte efter det till löven. Det också om krutchet. Strygast då. Börjas, när det liksom alltså, börjar han parstra lön, när börjar han ordentligt hans, ja. Han tog sig alldeles till mig. Vad är det, krutchas, ska jag säga. När börjar jag, kan man ha vid. Så säger jag, okej, jo, det passar. Det var tjejer och gamla. Så kan jag inte ta sig, jag får skolan, kör jag. Okej, och jag kött då. Jo, jag kommer med en band då. Det är tjejer och gamla, kör jag. Jag faktiskt har ju flyer på honom. Okej. Okay. Vi skulle inte vara till att säga det tjejer till att vara 15 år gammal så är det ju på honom. Flyer på honom. Och så skulle jag ta löv i sig. Det var mycket vant att säga det. Jag checkade till sig en 5-6 tjejk löv om jag var. Och jag skulle ha fått av vapen och tjejton och knövon och sejmon och allt nummer gör. Stötten och bläckar vi. Jag ska inte säga det. Ja. Jo. Det kommer att här sig. Det var alltid krutchast. Och så säger du blir frälst till 15 år gammal. Ja. Och du gastar sin sig, ja. Så kan det väl vara för det här i vill kristna löva. Åh. Jag hade inte skatt. Kan det väl vara till att missa den här rikvän att det som du gör sig här antingen äntligen alltså till ditt håndliga
naturen som du bærer iver først. Nu får du krutsch vi muslimer og hinduer og sikker og buddhister og ateister og gud vet det mulig, sier han. Og sier typisk det stortig til islam. Du skal face islam. Du skal måte ateist, alt som høtta, du skal krutsch vi det simpelthen. Og du vil at bærer seg det. Kan hoksas etter en fettløp. Og du iver først fra at en för att du börjar med sin band och så säger jag, nej, vad säger man då? Då säger han, I can see a pattern, säger han. Det är så jag minns det. Så okej. Så han, när har jag till det första ringupplevelsen? Det första ringupplevelsen är någonting. Och hon sa, det är kvart det här spårningar, så kvart det här vi till att göra. Jag börjar på band och lösera gammal och så blir jag frälster. I för brast i kristendom. Kom en av första ringupplevelsen. Och så har jag också sagt det. Första ringupplevelsen. Vad är min första ringupplevelsen? Jag kan inte. Finns det bra? Vad är det här? Jag säger. Första ringupplevelsen jag har. Ringupplevelsen. Det är faktiskt bra. Vad gjorde man sådana gist? Man kom inte. Vi flera veckor, flera månader kanske. Det är röjda årskanal, det minns det. Det är röjda årskanal. Jag var fyra gammal, jag var tjejer gammal. Jag hattade ju på. Jag hattade ju på sådana gist, ändå att jag var 20 år gammal att pröva att finna. Det var inte så klart. Alltså, han var min första likupplevelse. Alltså, hvis jag spyrde på sig en kvätt, alltså och då är för att du får alla tröja när jag också liksom bara grejer som vi kostar följde det var. Vad följde det var? Jag säger, Bovishka är redan stor. Han var stor för att han är kära gammal. Och det är också en själv han också är för att skylt här. Jag får oss i bo. Inte bara till att min familj är rätt för att skylt här. Han var där i Bergen. Du vet, när jag fick det drömmer så är. Är för att skylt här. Det är familjen som är för att skylla dig på. Det här ger dig kanske bägga sig på. Och på en stor. Okej. Alltså händer några mittlen här sedan. För att du är fyra gammal, fem år gammal, till tjera gammal. Det blir bara vant. Händer några mittlen här. Man tog sig vore. Ja, jag minns väl att jag är fem år gammal. Så det kameran kommer. Och så är typ det smart saker. Jag har bara en avlåt till maskiner och motorer. Jag har flera med min teckning för att jag tecknar en åksning. Allt är maskiner, allt är motorer. Allt som jag tecknar. Så kommer så en dag och ser det sönder jag. Och jag ska göra det. Jag tar känner jag inte. För nu för allt mitt fokus är färre från maskinen, motoren till krutsch. Krutsch är det året som vi kände för. Till det som fanns om allt det här som har just. Nu har vi det krutsch också. Minns vi väl det? Då ser man med teckningar det brödast. Teckningar blir krutsch. Det börjar vara skyldiga, det börjar vi tacksam på. Herren som börjast. Så för att ivra lojk, torstors, vinning, avrättningar, massa avrättningar. Då spyrer jag då. Och så färg skola. Hade du spick vi här nu här som vet jag. På det huset där bak nu, det var utanför bojen då, här var inte bara där i egen hus, och jag var inte bara ändå hus. Men så färg skola ut i tillstånden. Och bättringen av banta. Och hvis det får sig vänner, särskilt minstret, men. Ja. Särskilt minstret. Förra gammal på det är att jag hötter en stor omting om. Och för att vinner du i, som jag blev ordet äggvistligare, är man för krutsch själver. Att du avarska allt mitt liv, ens mot kristen liv. Då säger vi mig, hur det kan du fyra djur på? Oh my god, jag spyr mig där. Jag prövade sig, jag prövade att jag var helt många 20 år gammal. Vilket är det jag känner att jag prövade mig för. Så jag tror att jag prövade henne för att säga att
pijn doen. Ik zeg, oké. Als ik eerst ga bij de boom haren, als ik eerst ga lopen daaracht. Dus toen ben ik het einde achter, voor ik zijn aandachten. Toen ben ik goed jachtbaar daar. Toen vier je op boven. Zoals ik ga opleven en ik ga het zuiveren. Ik ga olie en ik ga het zuiveren en daarachter. Tot de juiste. Ik ben ook spijt aan, ik ga zo bij de hand, ja. Ik ga zo bij de hand, ja. Aan eerst naar boven, de eerste in zo'n les. Vind je boven. Dan liever bij als zo'n eigen achter, we hebben lukken zo'n. Als ik goed met je naar orde stichtje, ik wil moorden je recht van als er dit. Als je ziet, ik misgezeur dat, men. Ik had het bij zeggen boven, ja, ja. Ik vind je daar. Hoe de jorde die hij naar wil zeggen dit. Ik word je vrije en leuk, jammer. Ik ga heel zuiverd. Ik ga heel lekker zuiverd. Als postrek zuiverd. Oh. Ik was beschreven, ja? Wel eens. Boek Harper. Meester. Aan weer een aantal. Aan weer een aantal, we zijn man. Koeien mijn leven. Zien we vroeger gaan. Boek Harper. Zo zie je het weer met mij, met de pen. Als hier. Of meer de andere mensen. Zo, oh man. De linkerlisten. De linkerlisten. Is geef een achter als het heel valt. Die wist wel, gaat al meuren, jongen. Gaat al meuren. Het is fatje hier. Sommigen dan kennen het, ze zijn weg. Je inspireert dat. Sommigen is bo. Je inspireert dat. Anders is goed aan hier. Ondervast met kennen. Ondervast in de wat je ook doet. Maar je weet dat. En je moet een beetje hissen hier. Tintje neer, waar de kon weer in. Op dat je jeert, ja, dat is een tohenter dat op. Bij je trak in de jos, ja, dat bij je trak kan. Als je de lonker in de jos, dat is misschien het doen. Ook als het op een flyer te kopen, weet je. Voor je jeert, dat ga je lonker in de jos. Voor je lonker in de jos, maar je stuurt naar met zandvlauwe goed. Dat dan met zandvlauwe goed stuurt naar. Mijn ouders gaat aan het bijna lief. Ook als je op de harde. Ook als harde kan je erin. Dan moet je lief. Oké, je zou mij niet hè? Ja. Had er zandvlijven goed praktischen. Dan zei hij goed. Dat vroeg je te. Dat is toen liever wie. Is still leven we bestrijden de rijen, wat we remenen zijn, dat bindt het hier. Jezus zei het eerst nog, dat is still leven we hart van over de schaarvieren geven, toen ging het weer aan dat leer. Want het is niet doen, maar er vast, ik vind drugs wel niet verder denken, had de hersch, niet verder denken. Maar ook aan true wat ik kon bezorgd doen. Toen slaar man. Men, het lijkt een vierertje. Want daar zit de vrienden vast. Want ik heb het hervatje in de herhaal ook aan al. Je weet, kom erachter uit. Het heeft leid dat. Maar toen vrienden het is om. En God ziet de Isaiah's er ook. Want het is allemaal in Israël. Zijn bleef wie als zinder van God. Hij ziet de eer vierertje wat ik kan. Eerst wat je verdikker als je het. Vermoeien als je het ziet. De eer blijft vroeger. Wat zo dan? Vierdjewing zit het hier. U fratsen. Je steekt ooit onder de deur reis, onder de oude reis, als we zinten door ons. Als we zinten. Hij stort een van zijn vrouwen, die is de wereld, want die pornografie. Ik ben de christen, het is christen. Pornografie. En dan zie je man, dan weet man de pornografie. En dan hoe is orsen die dat zonder bond, die verft, die knekken. Pornografie. Tja, wordt. Ja, man kan weer deel. Zo, tja, hoe is orsen man. Dat je onder boven verder. Dat is zoals geheel het. Zo kan een man, als ze heilen, anders kan ze verkeerde pornografie, dan moet ze altijd heilen, aan Luis erop, aan de ruitest. Dan denk ik, anders kan heel het. Man de bonten altijd. Dan denk ik als eer, als het weer eltere, toch maar filtje maar. Maar filtje maar. Dat is een joker. Dat is een letje op je voorhoofd.
och din kone till din man. Till din familj och till din förhållande. Så säger man först ja, till Kristus som stamprografi, till er bärmålsson, till er syndna så fördärva ju. Och säger man åndsatt. Vidare fri då att vi kan komma. Vi går liv i oss här. Det är frast till det. Och så blir det 20 år gammal, 30 år gammal som jag följer mig och säger wow, det är mycket. Jag har lagt den, jag har lagt den, jag klarar inte något liv av sig människa. Jag klarar inte längre att ha förhållande människa. Bara annat. Och så blir man andra bontna till liv. Det är som, så är det som att ha frass och frihet och fantastiskt. Faktiskt är det här en, det är en byra. Man har bonten. En till, man är lejest av det. Så är det. Man känner sövan. Jag har drunk affair en sån här hade jag gjort någon sån där lunch där kvar. Jag spelar i som chill då är då ett då. Det lunch är det fitter. Det bara kan bli vaxen. Då att han drunken. Då är ju drunken. Att så hade det så sin Jerry upp en shit. Det spelar det första. Det får det orka freedom. Orka freedom. Så tack jag ständigt då. Det synd det spelar det inte till TV. Att jag som att jag som att det är livet myrskan. Alla stegs som nämndes var det myrskan. Det är så simpelt. Du kan spela hjärta som du vill. Du rattlar bara. Det är naturligt. Du blir svigert, Johan. Hur ska allt det? Du kan sliva syndakar som du vill. Du visste att du är fransig. Det är bara tog en gång. Och först vet du att det blir ett av avskan. Du blir ledsa. Du äter dig upp. Du blir ledsa förhållande så är det. God är i ljus. Att jag som myrskan är i honom. Han vill hemma till livet i hans ljus. Paulus skriver att rige Guds är rättvise, är frigör och till glädje i heliga andan. Han skriver att här som ande herran ser är frasse. Så att du lever i andan Guds, lever i ljusen, att du frigör. Du frigör för att du som kattlar frasen och så faktiskt är repunter. Och ärligen tror jag kommer försäljning till honom. Det är kolossalt viktigt för vår liv. Vi har en egen övning, men vi läser oss om ting som ötte. Ötte är ens i myrskan. Nöktsämme, det är inte bara nökter i livet i myrskan. Det är inte nökter vi tänker i livet i myrskan. Och det är vajpan, innan psykologi och vajpan till döma, det är avvärst. Psykologi är att en person som inte kan fyra till, han typiskt blir sjukare av dig. Och ändå dödja av dig. Okay. Så bär det inte fyra till att ge till fysiskt sjuka, till sist sveda kroppen till dig. Det samma gäller nötsen. Folk som inte är nökt, det är sjuka av dig. Folk som inte är aktiva till forskningen av dig, han har fasta till kjäl och tingarna, det är sjuka av dig. Folk som inte står på att vara det är sjuka av dig. Allt det här, det är inte bara mentalt sjuk och andra sjuk. Jag gör en fysisk sjuk. Och här är det inte att fria kom från myrskan, så vet du? Vi ska leva i ljusen som är ett av samfället. Så det är bättre praktiska, nästan för att det inte bara är naturligt att vi gör det. Det är ju så själv. Jag kan inte bara, hur säger man, vänja till upp. Ströja mig till att tänka, det är god som att det bara arbetar med. Det är alldeles viktigt, det kan inte själv. Jag vill leva god och anta virkelig med så att hans avvokster kan komma ut och kända mig lite, okej? Okay?